Sivit spelar igång och Swansea har vunnit här i ligacupen tidigare på Anfield. Det gjorde de ju när de slog ut Liverpool. Säsongen 2012-2013, då var Liverpool regerande mest frisparken. Jag spelar på flera arenor under kvällen. Ni har... Tinho som släpper vidare, det är en bra! Kommer han in bra i skottsektorn och kan... In till Markovic. Borini. Och Borini! Ja då! En liten bit utanför. Vänder han runt och så hittar han en liten öppning. Inne Borini i den bollen. Kjellby tappar den och Borini! Bra skott! Bästa i match är efter att Swansea tappar bollen. Så jobbar han sig in och får till bra tryck. Markovic. Lambert. Coutinho. Och Coutinho! Och den! Nick. Går miss. Kjellber. Det är ett bra läge, det är bra! Kjellber som får fram den där och så vänder han bara och klipper till. Och det är mycket fint avslut. Borini. Henderson. Johnson. Och Johnson, bra skott! Retur! Lyckas han rens, han hjälper städa bort returen. Bra avslut för det, en del spelare emellan. Alltså skymmer lite för Tremel och så är Borini på väg in och för rakt. Borini. Borini med ett bra inlägg och det är Balotelli i mål! Och se från Balotelli. Sitter fint, han får till inlägget där. Och över huvudet på Fernandes och där är fram till Coutinho. Fernandes som kastar sig dit mot Coutinho. Mot Coutinho. Två gula mot Southampton och Rangel två gula mot Sunderland. Här får Fernandes, den nya mittbacken från Napoli. Rött kort och gula mot Sunderland. Här får Fernandes, den nya mittbacken från Napoli. Rött kort. Det är bort med Palman. Tittar, han sliter sig loss Lovren. Tremel missar ju bollen helt, men det är ju...